med fiskar då. Nej då, det kan vara stim. Ja, den var inte så stor. Vill du känna på den? Ja, ganska fin. Där ute var de. Starka nog alltså. Det här var på en spigg tror jag. Nej, inte så där pytteliten. Nästa en. Den är nog godkänd faktiskt. Oj. Kolla. Ja, typ. Säker på. Jag har bara fått där. Men välkommen. Ställ dig här i mitten. Nej, nej. Du får gärna lämna firen. Jag tror jag kommer ta den om du lämnar den. Jag har det också och den högg på det. Kom hit så får du en. Och Mike också fick på det. Fan vad pigg den var. Nej, inte så fjuttig. Det här var ju fin. Oj, vilken härlig.